Nu tänkte jag att vi skulle gå på en liten vinkeljakt. Och det finns väldigt gott om räta vinklar ser jag direkt när vi tittar ner på golvet. Om man tittar på de här klinkersplattorna så ser man att mellan varje här är det en rät vinkel. Ser den där man ser där, den räta vinkeln. Lite lurigare blir när vi ska hitta trubbiga och spetsiga vinklar. Men om man tittar här mot trappen så kan man ju se att här har vi faktiskt en... Där har vi ju en vinkel som är trubbig. Och då har vi faktiskt ovanför här en vinkel som är spetsig. Den där vinkeln är ju spetsig. Nu är det meningen att ni ska gå på vinkeljakt hemma och hitta såna här spetsiga eller trubbiga eller såna här räta vinklar.